mycket. Man kan fråga sig varför man spelar, vill börja spela nyckelharpa när man har en fin neongul gitarr. Jag är inte med den längre, sånt av den. Det var lite synd, det var nog kul att ha det. Men jag är säker på att jag kan föreställa er hur den här gitarren såg ut. Hur fick du råd med den? Jag jobbade på McDonalds. Jag hängde inte med, det var inte det som... Jag avslutar antagligen. Kan jag inte? Kalle, annars skulle han aldrig våga göra det här. Just det, gjorde det som hände sen. Den gula gitarren. Vi åkte vidare då med bilen. Vi åkte ner till Helsingborg. Så åkte vi över sundet med färjan där. Det var innan bron här var på. Och sen så kom vi till Hamburg nästa morgon. Och där gick vi in i en telefonkiosk, farsan och jag. Och där hittade vi gula sidorna på tyska. Och så bläddrade vi igenom där och så hittade vi några musikaffärer där. Och vi visste att de flesta av dem låg på samma gata. Och i den första musikaffären som vi gick in i så hände den gula gitarren. Och då köpte vi den för pengarna som jag hade tjänat på McDonalds.